Jag blev tyvärr grovt misshandlad. Det var en kille i min parallellklass som helt oprovocerat sprang upp mig bakifrån och tog sig en halv full vodka och skrattade i bakhuvudet. Då hinner jag bara säga aj, jag vet ont i huvudet och sen svimmar. Sen låg jag medvetslös och nedkörd i drygt en månad. Jag pratade med han som opererade mig och han berättade för mig att jag var dödsförklarad i 7-9 minuter. Och jag känner inte igen mig själv alls om jag tänker på den killen jag var innan. Ett slag. Det räckte. Det räckte för att slå ihjäl Niklas. Ett tonårsbråk om ingenting förändrade 15-årige Niklas Håkanssons liv. Idag är han 23 år gammal och föreläser tillsammans med insamlingsstiftelsen Akta huvudet på skolor runt om i landet om våld och dess konsekvenser. De som lyssnar går i årskurs 9, precis som Niklas, då det hände. Kan ni föreställa er en kärringjävel? En kvinna, och så är du i 60-talet. Det sista jag sa innan jag svimmade, det här har min kompis Oskar berättat. Det var aj, jag fick jätteont i huvudet. Och sen dess har jag haft 24 timmar dygnet, 7 dagar i veckan. Inga tabletter hjälper. Det här är världens bästa dita. Tittar jag på ditt vackra höga öga, då ser jag inte dina ögon. För du har ett synfältsbortfall? Ja. Jag är halvblind åt höger. Tittar jag på ditt högra öga, då ser jag inte din näsa. Och balans. Ja. Det är näsa att dricka öl med mina kompisar. På 9 ställen av 10 och släpper de inte in mig för de tror att jag har druckit så mycket. De tror att jag är skitfull för att jag går och pratar. Det är kränkande. Jag vill förhindra att det är den andra. Det var ett fängelse. Och där sitter jag inne mycket längre än vad som slog mig för sitt länge. Jag önskar inte ens min värsta fiende den här lilla. Akta huvudet har arbetat fram ett skolprogram där eleverna får möta ett offer, en förövare och ett vittne. Akta huvudet är sedan samtalsledare och jobbar med klassens gruppdynamik för att förändra attityder. Ett av arbetsredskapen är filmen Motorsågar som handlar om Niklas. Efter den får eleverna möta honom. Tack för att ni klarar av sig med att inte spela. Ja, efter filmen när jag kom in, då, ja, det är många som började gråta något sätt. Och ja, de brukar vara väldigt berörda. Ja, jag är alltid kall om händerna och fötterna. Mm. Vi vet alla att våld är fel och vi vet att det är farligt att slåss. Men ibland kan det kräva så lite. Och då krävs det också att man har en viss kunskap hur ömtålig kropp såväl hjärna är. Och talet har vi ju redan pratat om. Mm. Alla de här sakerna har ett slag i huvudet. Ett slag med flaska. När vi kliver in i klass 9 och möter elever i årskurs 9 så är det en viktig brytpunkt. Och det finns fortfarande en möjlighet att skolan kan vara en faktor som gör skillnad i utanförskap eller inte. Utanförskapet är en del av våldets mekanismer. Att känslan av utanförskap skapar frustration och kan leda till våld. Och det som händer i klassrummet är ju då att samtalsledarna utmanar ju attityder och frågeställningar kring våld hos eleverna, och de får ju då ta ställning
utifrån sina egna värderingar och åsikter hur man ska hantera det. Och det finns ingen perfekt värld, det finns det inte. Men vi behöver inte vara med och skapa mer tragedier. I filmen då går inte flaskan sönder på huvudet, men det gjorde den i verkligheten. Nu har vi haft den otroliga förmånen att dels har Niklas fått stipendie från Skandia Idé för livet för sin vilja att omsätta det meningslösa han blir utsatt för till något värdefullt. Akta huvudet har fått stipendie för att som har stärkt upp att vi har kunnat upprätthålla och gå ut i skolorna och fortsätta utveckla programmet. Tack för att vi fick komma. Ingen vill att våld ska uppstå. Ändå gör det just det. Vi måste förbereda våra barn och unga på de situationer som de riskerar att mötas. Därför kan det vara viktigt med en sån ögonöppnare som Akta huvudet ger. Det kan få fler att gemensamt stå upp mot våldet. Och därför väljer vi från Idéer för livet att stötta Akta huvudet. Jag är ju en helt annan människa nu än jag var innan. Och alltså, jag kommer aldrig spela hockey igen. Det vill jag inte ens längre. För att jag har så dålig balans. Jag gick IV. Gymnasiet, individuell verksamhet för att jag klarade inte av, jag hade så låg uppmärksamhetsförmåga också. Men nu har jag tagit studenten i alla fall. Och 5 år, då hade jag tänkt att fortsätta jobba med föreläsningar. Verkligen ha det som yrke. Kanske ha någon tjej. Ett tonårsbråk om ingenting. Ja.